Att värna om liv och hälsa är en människorättighet som skyddas av norsk lag. Men när man läser lagen så ser man tydligt att det är viktigare att myndigheter och regeringar prioriterar individers och samhällets frihet framför att försöka säkerställa största möjliga hälsa för så många människor som möjligt. Friheten är prioritet nummer ett. Kan man då säga att myndigheter och regeringar verkligen prioriterar människors och samhällets frihet, framförallt när det gäller användandet av ansiktsmasker? Nej, det kan man inte. Jag ska gå in på det för att visa varför man kan säga att de inte gör det. Först vill jag ta upp en väldigt viktig sak som många inte tänker på. Det är det, tänk efter, vilka är det som tjänar på att du använder ansiktsmask? Vilka är det som säger att du måste ha ansiktsmask, annars dör din bestemor eller bestefar? Det är globalisterna som tjänar massvis med pengar på det, på så kallade pandemin. Är de utbildade inom det här? Nej. De är ekonomer, de är dataprogramtillverkare och de är elbilstillverkare. Vad har de för mål och ambition i livet? Jo, att reducera överbefolkningen på jorden och att tillverka datachip som ska planteras in i människor. Det är deras ambition och mål. Och det är de här människorna som säger att du måste ha ansiktsmask. Vad säger fakta då? Vad säger läkarna? Vad säger vetenskapen? Nu får ni hänga med här, för nu kommer det massvis med fakta. Här kommer det många fakta om skyddar ansiktsmaskerna. Häng med nu. En metaanalys av den brittiska Cochrane-forskaren John Jefferson säger han: det finns ingen minskning av influensaliknande sjukdomsfall eller laboratoriebekräftad influensa för masker jämfört med inga masker i den allmänna befolkningen eller hos vårdpersonal. Det finns ingen skillnad mellan kirurgiska masker och N95 andningsskydd för laboratoriebekräftad influensarisk. Alltså, enligt honom, inget skydd. Mer då? Team Xayo, CDC, US Epidemic Control Board. Masker har inget skydd. När Jeffersons metaanalys hänvisade till bärande av masker av medicinsk personal undersökte denna metaanalys, inte ens officiellt publicerad, av amerikanska CDC och motbevisade effektiviteten av att bära masker offentligt som skydd mot influensan. Hör här. Vi hittade inte bevis att kirurgiska ansiktsmasker är effektiva för att minska laboratoriebekräftad influensaöverföring, antingen när det bärs av smittade personer eller av personer i allmänheten för att minska deras mottaglighet. Vad sker när man bär en ansiktsmask dygnet runt? Kan den vara skadlig? Det här är många som säger, nej, det är absolut ingenting farligt. Men det finns annan forskning. Lyssna här. Det här är från Nature Scientific Reports. Wearing a face mask means that the carbon dioxide, CO2, that the lungs try to expel is inhaled again. This turn reduces the immune response, negatively affects the function of the epithelial cells in the lungs and blood vessels, and reduces the amount of oxygen exchange across the alveolar membranes. This can clearly have a negative effect in a disease like COVID-19. Alltså negativt. Ännu mer. I en doktorsavhandling av TU München undersöktes effekterna av att bära enkla skyddsmasker utan ventil. Omedelbart efter att ha tagit på en normal tunn kirurgisk mask återandas utandad CO2 och kan möjligen leda till hyperkapni. Det betyder ökad nivå av CO2 i blodet.
Vanliga symptom på ökad nivå av CO2 i blodet är huvudvärk, koncentrationsproblem, trötthet, svettningar, yrsel, dålig finmotorik, högt blodtryck, hjärtklappning och arytmer, andfåndhet och förvirring, medvetslöshet etc. Har du hört massmedian eller myndigheterna berätta för dig om de här biverkningarna för att du har ansiktsmask? Klart du inte har. Vad säger Världshälsoorganisationen WHO då? De säger att de ser ingen stark fördel i det allmänna bärandet av munskydd i kampen mot spridningen av coronavirus. Det finns inget som tyder på att detta skulle vara till någon fördel, sa WHOs nöddirektör Michael Ryan i mars 2020. Och nu kommer en väldigt intressant sak om masker. Masker är definitivt spirande bakterieodlingar. Vi undersökte totalt 32 masker från olika människor som bar sina masker under olika tid. Man undersökte även masker som aldrig använts och som inte var sterilt förpackade. Vad innehöll dessa masker? Lyssna här. Mjölksyreproducerande laktobaciller A, B, C, D, A, D, B, E. Streptococcus mutanus A, B, C, D, A, B, B, E. Streptococcus aureus D, A. MRSA, mesilinresistant Staphylococcus aureus DA. Staphylococcus epidermis BCDA. Staphylococcus pneumonia, pneumococcus ABDADDE. Enterococcus E. coli och andra ABDABDDE. Hemophilus influenza BDA. Pseudomonas B. DADD, Nesarea megningitidis, 3 gånger DA, 1 gånger DD. Har du hört det här i massmedia någon gång? Klart du inte har. Men du har säkert sett bilderna vart maskerna tillverkas på något golv i Indien, var som helst. Och de är icke-sterila. Varför ska vi då bära maskerna? Vad är vitsen med maskerna? Virologen Christian Drosten svarar väldigt bra på det. Han säger själv, maskerna ska skapa fruktan och påminna om allvaret i situationen. Det är helt enkelt för att förödmjuka oss, göra oss rädda, inskärpa i oss att det här är någonting farligt och att myndigheter och regeringar sitter inne med en lösning. Men jag vill uppmana alla, sluta tro på allting du hör från myndigheten. Gör din hemläxa. Forska, ta reda på vad forskare säger och sluta vara rädd. Sluta med det. Hur blir det om du inte tänker själv och bara är konstant rädd och tror att myndigheterna har rätt i allting? Se på följande lilla video så får du se hur folk blir. Den här videon visar att människor inte inser vad det är mannen håller i ens. De bara står som tror de blir skannare av någon slags maskin som ska kunna läsa av om de är friska eller inte. Mannen står och håller i en vanlig klädroll. Så blir det om vi bara helt blint litar på allting. Bli inte sån. Våga ifrågasätt. Tydligt är, myndigheterna prioriterar inte vår frihet. Festen du ska på ikväll kan döda din mormor eller farmor, säger de. Med andra ord så menar de att din frihet kan kosta de äldres liv, att det blir deras död. Många av våra förfäder har dött för vår frihet. Det gjorde min farfar. Och det är många i de äldre generationen som har gjort det. Och det är det äldre människor gör för de yngre människors frihets skull. Det har man gjort i alla tider. Om samhället öppnas upp igen så kanske någon mormor eller farfar dör lite tidigare för våra barn och barnbarns frihets skull. Det är vår tur nu att riskera dö lite tidigare än de yngre. För frihetens skull eller kanske
riskera att genomlida en svår influensa. Så stoppa nedstängningen, stoppa masktvånget och öppna upp samhället nu.